Nästa då. Lösolikheten x plus 1 är större än negativ 2x plus 4. Så vi kan tänka så att vi har två grafer där, x plus 1, och den andra är negativ 2x plus 4. Sätter vi en där i vår miniräknare, eller ni kan rita den med hand så ser ni det. Men vi ska använda miniräknare. Men den här gången det är bara skärmen som vi ska visa. Nu ser ni min skärm, så trycker man meny, så kommer man i den här, så väljer man graf. Ser ni där? Jag har skrivit redan. Och då, om vi tar x-en då, så kommer den här draw, f6. Så, okej, då har vi två graf som vi ser där. Skulle kunna göra så först. Okej, och det här är vår x plus 1. Varför det? Det vet vi det, därför det börjar från 1. Och den andra är det, vi har negativ lutning så, och börjar från 4, så det här är det vår negativ x plus 2. I lösolikheten x plus 1 är större, betyder det. Alltså, om man tittar på den här är större till den än den. Men den ser vi pratar om, den här linjen skulle vara större än den här. Så vi pratar om den här linjen. Så vad är det x i den? Så blir det att svara x är större än 1. Så svaret här är x större än 1. Titta vad som händer när x är mindre än 1. Då är det den här negativ 2x plus 4 som är större istället. Så pratar vi om det här området. Men vi pratar om den här området.